känner ni igen den här signaturen till alla gitarrvänners önskeprogram som efter sommaruppehållet nu kommer igen i höst. Skriv till för gitarrvänner, Sveriges Radio, Linköping, så får du höra vad du vill nu när vi kör igång igen torsdag den 23 i P2 klockan 22 med repris dagen därpå fredag 24 september i P1 9:15.